Mina armar för nu. Jävlar. Herr Vithandske. Ja. Okej. Nu drar vi första. En, två, tre, fyra, fem, sex, sju, åtta, nio, Bra. 10, kom igen nu. 11. Ja. Det var 20 sekunder nu, du borde skaka av det. Det bränner liksom i korsryggen. Är du killen som kritar eller? Ja jävlar, du kör den här. Jag kör så mycket doping jag kan. Jag ska tugga. Han spelar biljard du vet. Men han står så här. Det gör jag. Vi tror på en nu va? Kort och gott. Ja. Han hade bra åka. Ja. Akta kameran. 50 har gått nu. 12, Kom igen. 13, 14, Satan. Jag måste skaka längre. Jag ska gå med. 1 minut har gått. 14, 5 minuter eller 20. Det är kul. Jag kommer ihåg min första intervju. Jag kommer ihåg min första intervju. Vad sa du? Jag kommer ihåg min första 5 minuter. Tror jag. Jag vet inte hur. Jag kommer nog inte kunna göra 30 i och med att jag är så sliten som jag är i biceps. 1.30 snart gått. Jag har ingen bredd alls. Nu är det 1.30. På ryggen. Jo, det är bra. Och så benen. Kom igen nu. 1.40 gått. Bra. 15, Bra. 16, 17. 17. Fuck, jag kommer knappt upp alltså. 2 minuter gått. Sitta på 30. det är nu det är jobbigt. Fan, inte gratis alltså. Jag gillar inte det här greppet eller? Det är för smalt. Jag vill ha bredare så man kan hålla så här. När man håller bara så här så blir det så jävla... Exakt. Jag vill hålla där. 2.20 gått. 1.40 gått. Jag måste ha bussen jag kör. Ja. 20. Fuck. Jag kan inte räkna. 20. 2! 1.20 gått. Tror du jag ska vila och köra en viktig start? En minut. Det är helt stört och dåligt. Nej. Du har det här, kom igen. Grattis. Kom igen nu. En. 22. Kom igen, det tog det då. Skaka. Vad är det för tid kvar? Då 35. 35? Ja. Vila 15. Nu måste du upp, 20 kvar. Kom igen. 10 kvar, kom igen. 23. En till år, kom igen. Nej. Upp. Fuck, jag kommer inte upp. 24. Ja, det är bra. Får jag köra nu då?